Hjärtligt välkommen till Härnösand TV och lördag 9.00. Vi har den 8 maj idag och ni ska få några höjdpunkter från nyhetssidan. Vi ska också träffa den nyblivna hönsägaren Sabine, vars levnadsfilosofi är att det här har jag aldrig provat, det klarar jag nog. Och så ska vi höra musik med Fröberg och Sjöberg. Coronaläget är fortsatt allvarligt i länet, men här kommer några tips på passande aktiviteter ni kan göra i helgen. Våren är ju på anmarsch och naturen vaknar till liv. Så varför inte cykla eller gå till Fransens kulle i Byåker och göra det skalden och biskopen Frans Mikael Fransén gjorde för 200 år sedan. Sitta på kullen och tänka med utsikt över blommor och träd som sträcker sig mot vårsolen, lyssnandes på den brusande Helgumsån och fågelsång. På Mittsverigebanan kan du se på årets första track day. Du kan uppleva dans eller ljuddrama i stan, plocka skräp längs kusten eller bara strosa runt i stadsparken och kika på blommorna som är på väg upp. Känner du mer för kultur kan du se utställning i fönstret på konsthallen eller se direkt sen livekonsert från Kappels med rena rama. Fler förslag får du på vår hemsida www.harnosand.tv. Sabine Dahlqvist Jaula bor med katten Affe i en 40 kvadratmeter stor stuga med utedass på Finnsvik strand. När hon fick ta över ett hönshus med innehåll tänkte hon att det var en superidé. Nu har de fem hönorna börjat värpa ägg och snart flyttar en tupp in i kollektivet. Men hur har hon förberett sig? Jag kollar med grannarna lite grann om de tyckte att det kändes okej att det skulle hänga lite hönor här. Och det verkar det vara. Det var mer avundsjuka än något annat. Berätta om din stuga. Det är en sommarstuga som jag flyttade till permanent. Som jag älskar livet ur faktiskt. Det finns inget bättre ställe än det här. Så att jag kan omöjligt göra mig av med den här stugan. Men har du haft höns förut? Nej, det här är veckans påfund. Hux flux så har jag höns. Och vill du följa med på Sabines påfund så finns hon på Instagram och heter 40 kvadratmeter stuga. Här kommer några nyheter med Härnösands koppling från den sista veckan. Sedan 2006 har vi härnösandsbor kunnat gå på stadsfesten på Mellanholmen. Men i fjol ställdes alla festivaler in på grund av corona. Som det ser ut nu blir det ingen festivalsommar i år heller. Och stadsfesten i Härnösand den 23 och 24 juli lever i osäkerhet som alla andra festivaler. Stadsfestarrangören Oskar Westerlind säger att de bevakar situationen och väntar med att till exempel boka in artister. Men att de är vana att röra sig snabbt om restriktionerna lättas. Får vi chansen gör vi någonting i sommar, säger han. Det arrangören Höga Kusten Nöje vet kommer hända under stadsfestenveckan är att det som i fjol blir stadsgolfen på fredagen. Och att det även drar igång ett nytt event, Stadspadden, på torsdagen. Den nya turneringen riktar sig likt stadsgolfen i första hand till nätverkande företag. Josefin Sundqvist började den här veckan sitt nya jobb som Läkarmissionens nya generalsekreterare. Hon och hennes familj kommer att bo kvar på Långgatan i Härnösand. Hon säger att det är möjligt att leda arbetet i en global organisation med 300 anställda från Härnösand om man nyttjar digitalisering och är villig att vara på resande fot ibland. Våra arbetssätt har stor potential och det är med stolthet jag kommer att leda vår globala organisation, säger hon och fortsätter. I Härnösand finns det världsledande tech- och innovationsföretag som Absolicon och biståndsmyndigheten Sida och därmed en global kultur att föra vidare. Härnösands målvakten Anton Forsberg förlänger sitt kontrakt med den kanadensiska NHL-klubben Ottawa Senators. NHL.com skriver att det nya kontraktet sträcker sig över säsongen 2021-2022 och är värd $900 000.
Den här veckan har elever från danslinjen på Härnösands folkhögskola varit synliga i stadsbilden med deras levande dansföreställningar på 10 platser på och runt torget. De 10 eleverna dansar 2 timmar i sträck och de dyker upp även idag lördag. På torget står en bokhylla där man kan hämta en karta över var du kan se dansarna. Sardar Rafik Ahmed på Sams restaurang har stora planer på Skeppsbron. Han har köpt och tagit över Wiströms café och samtidigt bygger han stor uteservering på Skeppsbron. Han kunde inte tacka nej då han fick erbjudandet om att ta över det traditionsrika kaféet när tidigare ägare Wahida Laban nu flyttar från stan. Bästa läget i stan, säger Sardar. Den nyblivna tvåbarnspappan har flera järn i elden. Han bygger även en ny inglasad uterestaurang på Skeppsbron och där bjuder han på en överraskning. Det är en överraskningsplan nu, äntligen. Det jag väntar nästan 2-3 år och planerar och pratar med kommunen. Så kommunen har hjälpt mig, de var jättesnälla. Äntligen jag fick en permanent lobby på kajen, en tillgränsad permanent lobby. Jag kan visa dig om du följer mig. Här kan vi stå och visa dig. Här. Där står en årets runds inglasrestaurang med vedeldad pizza. Vi kommer att bygga inglasrestaurang, en del och så handikapptoalett och extra toalett och diskrummet och köket. Det kommer att bli en helt ny restaurang. Så det tar lite tid, men vi ska snart börja. Om cirka 15 maj vi ska börja min gamla del uteservering. Så folk kan sitta och dricka lite och äta mat. Vi ska börja från restaurangen köra mat, men jag hoppas det ska bli klart om en månad cirka. Kommer det några kryssningsfartyg till Härnösand i sommar? Härnösands hamn har fått in 10 bokningar på anlöp i sommar från Viking Line och Tallink Silja Line. Viking Line har lagt ut en 3-dagars kryssning med Viking Cinderella till Höga Kusten och Härnösand den 13 juni, 22 och 29 augusti samt den 5 september. Avgången den 16 maj är inställd. Kryssningar till Höga Kusten och Härnösand med Tallink Silja Line har ännu inte lagts ut på rederiets hemsida. Och till sist vill vi presentera Härnösands nya kändisar. Per-Olle, 9 år och Erna-Stina, snart 12 år. Och deras pappa Henrik Skarnfors från Häggdånger. De gavs ut på björnspaning och efter 2,5 timmes väntan istället fick se ett försiktigt lodjur som kom fram för att äta resterna efter björnens nedslagna och halvätna rådjur. Det har fått mycket uppmärksamhet. Ja, telefonen har gått varm idag. De ringde precis från TV4-nyheterna och sa att de skulle ha med det här på 7-nyheterna nu ikväll. Då. Och sen hörde ni av er och sen så har vi precis pratat om Expressen nu och så de kommer lägga upp också. Jag blev så himla chockad. Det var så himla många känslor på en gång. Både så här, jag var jättenervös för jag ville filma men jag ville ändå sitta still så att det inte skulle försvinna. Jag var jätteglad efteråt och jag har liksom berättat på era skolan. Är det ofta ni ute och ser på djur i skogen? Ja, alltså. Vi har aldrig fått en sån här chans förut. Men det är ofta på sommaren för vi brukar så här åka på älgsafari och så här samla poäng vilka djur vi ser då. Ja, men nu är det varg och björn som gäller nu och nu de vi ska bocka av nu här och filma. Ett sånt spännande möte. Vill du se hela klippet finns länk till Henriks lodjursfilm i beskrivningen under videon. Innan ni nu drar ut på dagens äventyr, rösta fram Härnösand som årets sommarstad. Härnösand har landat högt förut, men tänk vad kul det hade varit om vår fina stad hamnade på första plats i år. För att rösta går du in på Reseguidens hemsida. Och tack till alla som tittade på förra veckans premiär. Programmet har fått fler än 8500 visningar. Och tack också för all respons vi har fått in. Nu
Hoppas att vi ses på Franzéns kulle i helgen eller på ett annat smultronställe i kommunen. Och tipsa oss gärna om andra utflyktsmål och annat man kan göra på info@harnosand.tv. Och vi vill ha dina Härnösands bilder, så tagga din bild på Instagram med #HärnösandTV och så kanske den dyker upp här nästa lördag. Den här bilden taggade Martin Edholm med kommentaren: "Har vi någonsin längtat efter sommaren mer än nu?" Vi kan bara hålla med och säga att sommaren närmar sig. Och kom ihåg, ni kan se Härnösand TV när ni vill från lördag morgon 9:00. Nytt program kommer nästa lördag. Och nu blir det livemusik från Härnösandsduon Fröberg och Sjöberg. Nästa vecka byter vi artist, men vilken det blir, det är en överraskning. The world never ends, it's only the beginning, and we can pretend to discover its meaning. We talked for hours at a time, then I came to my senses. You're more than a friend, you're my perfect lover. Gonna be all you want me to, but that's alright. I'm gonna make you love me, I'm gonna dry your tears, we're gonna stay together for a million years. It's the I can do just to make you my baby. No words could describe all pains me I'm dreaming. Your hair's long and black as it lays across my pillow. When I stare in your eyes, I get lost in your glory. I'll never be all you want me to, but that's alright. I'm gonna make you love me, I'm gonna dry your tears, we're gonna stay together for a million years. Well, but it flows to the ocean, and baby, here I am, I'm your sea of devotion. I'll never be all you want me to, but that's alright. I'm gonna make you love me, I'm gonna dry your tears, we're gonna stay together for a million. I'm gonna make you love me, I'm gonna dry your tears, we're gonna stay together for a million years.